Ja, han är en av dem i PD som är i princip bara spurtar. Inget så mycket annat. Sen är han ju lite mesig också. Om man kör som här andra race, som inte är spurtrace, då avslutar han ju innan målgång. Så ser det ju fint ut på hans resultatlista med bara massa fallplatser. Vi gör några efforts. Vad sa du? Jag ligger på 500-600 watt för att få upp pulsen lite grann. Slå av och lite så igen. Ja, så man inte får en chock i racet. Och jag är live. Ja, jag kör igen. Jag har liksom inga ben kvar. Jag sov så dåligt så behövde lite senare där jag kände. Ja. Downtown Dolphin är ju skön bana. Kör du hårt? Jag funderade på att köra den där också, men tråkigt i Discord. Jag satt i Discord ensam från typ att Sebbe drog till typ 9:30. 2 timmar eller något. Nej, så jag skiter. Andrea som är, eller? Ja, Stig. Han är kollande. Jag smög med lite grann här. Ja. Nej, vi skojar. Skärmd och trött. Kommer som en joker. Ja. 15:30 går race på CRL-banan också. 2 varv. Lycka till! Värmer upp nu Sebastian, så går det de sista 7 varven, eller? Absolut.
Är det för jävla japanskt lag? Det här var inte kul. Jag tänkte du menar att det gick för långsamt. Nej. Nej. Jävla japanen ska inte få någon kont, tror jag inte. Jag har 20 meter. Jag har jättetunga ben. Och så ligger det på nästan 6-7 watt där fram. Det är ingen bryt och det är för många satt. Här kan jag också försöka på honom. Kommer det inte gå, men... Försöka vad då? Jag pratar med streamen. Anders tyckte jag skulle köra ifrån alla.
En på utbrytning hver gang. Og den er gang. Går hårt. Jag gör en lida och kör på två varv med det. Där är två varv kvar. Vi har ingenting att spurta med. Nu har vi gått med 1,5 varv kvar direkt efter backen. Får jag ta hem mer? Det är 1,5 varv kvar. Och så köttar vi in där sen. Efter backen på den här sista. Jag ser det minst tempo här nu. Det kommer inte bli dock. Det är alltid någon som vill dra.
som är utfys. Det var något fritt. Får vi bara jävla spöken. Lägg en bryt och längst bak på några. Fram lite. Jag har absolut ingenting i benen. Oj. Jag kommer nog släppa in. Jag får ju slita ut för till och med. Regnen beter sig så konstigt när man i variationer kicker biken eller kicker CFM. Det är ju jättemånga som har problem med. Jag har fått steamrollen typ flera gånger i rad. Grattis. Och det var förbjudet. Ja.
Mycket att droppa av. En till streamroller. Grattis. Du hittar det bara 2,5 meter åt alla håll. Ja. 5 meter bakom så blir man aldrig tillfall. Men det är inte det här varvet. Ja, bryt. Det är inte det här varvet utan nästa. Jo, vi gör något. Jag tänkte om vi skulle göra det här, men de är lite här. Jag tror inte vi stämmer något på det. Jag tror jag kommer vara andra som vill göra det. Jag har inget sånt jättehögt medel, men känslan är... På gårdagen strädde in lite. Jag körde VM-banan och så här körde jag mid-fond och körde en måste Vätternrundan och ett skit. Och det blev en långspurt. Och nu är det här. Ja. Och sen så hade jag känns redan på 100%. Tänk inte bara. Ja, tänk säga att jag lägger på dig förutom med någon annan på rull. Lägg en till. Jag går snabbt. Vi är hungriga idag. I vadå? Jag vet inte vad ni gör. Jag bara hänger på. Jag ska köra VM-banan nu. Det är distans idag. Lugnt och fint. Jättelugnt. Jag får en glas lugnt. Hör du japan som går? Ja, det är bra om man går ut för. Jag vägde 53 kilo. Vad kör ni för något? Kipper. Dolphin. Somebody's out there. Someone to call my mind. Feels like I'm falling. Feels like I'm out of time.
Ja, jag går hårt efter backen. Jag går på konkurrenter bara. Sebastian, vill du ha lida hos att jag drar upp dig? Det går nog ändå. Ja, nu sticker han. Vad ska det låta längre? Jag kan inte gå tidigare. Men jag hade... Det har gått efter backen. Hur gick det? 2, 3, 4, 5. Härligt. En miss. Skulle ha gått i kapp hans. Han var stark. Ja. Längre utan jag försökte vara lite längre så det gick alldeles för sent. Det var tufft med så fort med 1500 kvar eller vad fan det. Långspurt inklusive kortspurt. Ja. Ja, det var ju inte så här superjobbigt. Racen då 3-8 i snitt. Nej. Det börjar bli vanligare med långspurter. Ja. Det är det jag håller på att skola om mig till det så att jag har inte den här kicken på 15 längre. Nej. Att de ser att det är bra sporter med så vill de inte sporta kort. Nej. Ja, men det har blivit sån utveckling också på sikt att det är så många som är starka. För att kunna vinna så måste man dra tidigare. Jag har ju tränat mycket långsport.
i typ